Jag ska bestämma x om f av x är lika med 25 för den här funktionen. Och det betyder att jag skriver 3 stycken x upphöjt till 3 adderat med 1 som ska vara lika med 25. För att få till det här så tar jag först och subtraherar 1 på båda sidor. Så får jag 3 stycken x upphöjt till 3 lika med 24. Sedan dividerar jag båda sidorna med 3. Så får jag att x upphöjt till 3 är lika med 8. Och så sen tar jag tredje roten ur. Så jag får att x är lika med tredje roten ur 8. Och tredje roten ur 8, det är 2. Så x är lika med 2 här.